Och där rullar bilen för start lopp 6. Lopp 6, femte avdelningen på V65, tredje på V4, den första avdelningen på lunchdubbeln. Även dagens sjätte är ett uttagningslopp. Vi har final 16 juli. De 10 ekipagen bakom bilen har nu 100 meter kvar till start. Utifrån fem upcoming artist med invändigt ett global utopian galopp för 7 Bikila. Ett global utopia utvändigt fortsatt 5 upcoming artist där som tredje 6 Chang. Fortsatt körning om tätpositionen, då är det en galopp för 1 global utopia. 5 upcoming artist främst upp till 500 meter, 500 kilometer, tiden 10,3. Då provar 6 Chang för täten med 1500 meter till mål. Ny ledare, 6 Chang tar över. Andra då, 5 upcoming artist, sedan tredje, 4 Veggie Hanover. Där som fjärde, 2 Turso, femte, 9 Gerben. Bakom Gerben, 10 Global Approval. Avslutar gör 11 New Yankee, 8 Emrik, återkommande 1 Global Utopia. Med 6 Chang främst kilometertiden 14,3. I ryggen följer 5 upcoming artist. Proar där i tredje gör nu 9 Gerben. Vi är ute på slutrundan, då har ledande 6 Chang fått 9 Gerben utvändigt. Är en bit ner till invändige 5 upcoming artist som har 2 Turso på utsidan. Längre ner i andra spår 10 Global Approval. Det är en duo som är en bit före de övriga ut på långsidan. Där 6 Chang har 9 Gerben utvändigt. Här kommer 10 Global Approval via tredje. En bit ner även 11 New Yankee. Med ett halvvarv till mål in i svängen. 6 Chang på utsidan, 9 Gerben där bakom, 10 Global Approval där i tredje, 11 New Yankee. De här är i utgången av svängen, 6 Chang knappt före utvändig, 9 Gerben. Den duon är nu vid upploppets början, där övertag för 9 Gerben. 9 Gerben med grepp kopplat mindre än undringen till mål. Hans Krevas tränare, Gopbjörn, 9 Gerben. Diskvalificerad häst nummer 11, New Yankee, Åsbjörn Tengsareid för passgång. Diskvalificerad häst nummer 11. Då har vi resultatet här i lopp 6. Där segrade nummer 9 Gerben med Björn Goop i sulken. Tränar gör Hans Krebas. Äger gör Jan Wall van der Nederländerna på kilometertiden 1.14,2. Tvåa nummer 6 Chang.
Och trea nummer 10 Global Approval. Björn Goop, återigen välkommen till vinnarcirkeln. Vi har Jan van der Wall på plats i vinnarcirkeln, ägare och uppfödare till Gerben som segrade här i lunchdubbens första avdelning, V65s femte. Congratulations. Thank you. Can you tell us something about yourself? I'm a breeder from Holland. I have more horses. Isham won ook this week for me. And Gerben, yeah, is a good horse. Yeah, and what can you tell us about the Gerben? Gerben is a strong horse. He's, makkelijk, easy to work, He can, I like to win Gerben, Do you have many horses in the Netherlands? I have no horses in Germany. Excuse me? Global Uvo. Yeah? Yeah. And how is it to come here to Sweden and see Gerben win? This for me is good day. Yeah, this nice. This mooi track here, super. What do you think about the Swedish trotting? Nice. I look a lot to television, to Sweden, to the trots, to the race. Yeah. Congratulations. Yeah, thank you. Ska vi se om vi kan få ta några ord med Björn också? Okay. Grattis. Tack. Igen. Tack. Vad kan du berätta om segern här med Gerben? Ja, vad vill du veta? Ja, lite loppet och det första gången du stiftade bekantskap med hästen. Vad var det för typ av häst? Vad kände du? Ja, en jättefin häst. Stor, rejäl, kraftpaket. Fin förberedd, inga konstigheter någon gång direkt under loppet. Det var lite taktiskt lopp var det ju. Jag hade döden så ville jag få den hästen framför mig kanske och ha den i rygg istället för att ha den andra Magnus häst bakom mig då, så att det varit lite schackspelande, men det var bra. Jag hade bästa hästen och han var väldigt duktig och rejäl tycker jag. Hur är det som kusk att hoppa upp bakom en helt okänd häst så där? Vad är det man försöker att läsa in de här 5 minuterna innan start? Ja, man först så vill man ju ta reda lite grann. När man hoppar upp i hästen så vill man se hur hästen reagerar, vad den har för sinnesstämning och sådär. Så att man kan lita på den. Och sen så försöker man skaffa bekantskap med den. Försöka finna ut vad den vill och inte vill och vad man behöver och få den att göra så att den är förberedd på det hela. Sen är det inte som, vad gör jag mer? Försöker att få den att vara motiverad såklart. Det är också viktigt. Grattis till detta. Tack! Och vinnarodds på nummer 9, Gerben, blev 2,66. Platsodds 1,29. Tvåa nummer 6, Chang, 1,41. Och trea nummer 10, Global Approval, 1,15,4. Då är det dags för ytterligare segerdefilering för Gopi Sulkin. Denna gången med nummer 9, Gerben. Stora applåder till Björn Goop, Gerben.
Tidigare placeringar i lopp 6, där segrar alltså nummer 9 Gerben och Björn Goop, kilometertid 14,2. Tvåa nummer 6 Chang, 1,14,5. Tredje pris till nummer 10 Global Approval, 1,14,5. Fyra nummer 8